Ja, hallå där! Idag så ska jag visa er en väldigt intressant plats, nämligen Krokeks ödeskyrka. Det är en plats som Jocke och Jonna, Joakim Lundell och Jonna Lundell har besökt och gjort en spökjakt på. Det är en väldigt hemsökt plats och det är väldigt nära där jag bor. Jag behöver cykla 1 kilometer så är jag framme. Jag ska i denna video visa er denna hemsökta kyrkogård. Men först så ska vi ta en titt på den i Erik Dahlbergs fantastiska bok Svecia Antiqua et Hodierna. Och här har vi det. Vi kan se att delar av det redan var en ruin på den tiden. Ruina Monasteri Krokek. Mot Krokeks ödekyrka! Ja, nu är jag framme här vid Krokeks ödekyrka. En av Östergötlands mest hemsökta platser. Här kan vålnaderna, eller demonerna, eller vad det än är. De kan inte bara visa sig här, de kan även gå till fysiskt angrepp. Så de kan till och med bli fysiskt våldsamma. Det är människor på denna kyrkogård i modern tid som har blivit fysiskt angripna av dessa varelser som har försökt klösa dem och strypa dem. Det har hänt ett flertal gånger på denna kyrkogård, så det ska ni vara medveten om. För det folk påstår sig ha sett på denna kyrkogård är en munk som går omkring här på nätterna. Och han ska ha gått till fysiskt angrepp på folk. Man kan ju tro olika saker om vad det är. Man skulle kunna tro att det är en människa som har bott här en gång i tiden som är nu här och spökar. Eller så är det djävulen som vill döda människor för att sedan ta med sig deras själar. Det är också en möjlighet. Jag låter det vara osagt för jag vet inte, men nu ska jag visa omkring här. I Svecia Antiqua et Hodierna så kan vi se att det finns en till ruin här någonstans, men den är borta tyvärr. Det kan vara så att bönder har tagit stenar från den, för den finns inte kvar. Det som vi ser här är ruinerna av kyrkan som byggdes 1747 och brann ner 1889, samma år som Adolf Hitler föddes. Och här är insidan av ruinen. Det är en väldigt viktig kulturhistorisk plats. Och en väldigt intressant sak är att här går gränsen mellan Sörmland och Östergötland. Den här delen av ruinen ligger i Östergötland. Den här delen ligger i Södermanland. Så halva ruinen ligger i Östergötland och den andra halvan i Södermanland. Och här kan ni se att på kartan så kan vi se att gränsen för Södermanland och Östergötland går mitt genom ruinen. Så det är väldigt speciellt för en kyrka. Och den här stenen är ställd där för att visa vart altaret står. Och den här stenen står i Södermanland. På denna sida så finns det ett till litet rum. Väggarna vi ser här är alltså byggt 1747. Och det är så synd att det brann ner
1889, för annars hade vi haft kvar denna vackra kyrka, för att då hade vi haft en 1700-tals kyrka. Men våran nuvarande kyrka i Krokek, Krokeks kyrka, den ligger på helt andra sidan Krokek, och det är cirka 3 kilometer härifrån. Så det är väldigt intressant. Den kyrkan, Krokeks nuvarande kyrka, är byggd på slutet av 1800-talet. Den där tror jag är från 1700-talet. Den såg gammal ut. Nej, det är så tråkigt när man sätter upp moderna grejer på en sån här plats. Det hör inte hemma här. Och den gamla klockstapeln som man kan se i Svecia Antiqua et Hodierna finns inte kvar på denna kyrkogård, tyvärr. Den har antagligen rivits, brunnit ner eller förmultnat, för antagligen så har ingen tagit hand om den. Om ni själva vill ta er hit till denna intressanta, vackra, gamla, kulturhistoriskt värdefulla kyrkogård, så har ni koordinaten här. Den ligger i Krokek. Krokek har ju en nyare kyrka på andra sidan Krokek som byggdes på slutet av 1800-talet under konung Oscar den andres regeringstid. Den är också fin, men den här är mycket mer kulturhistoriskt värdefull. Tack för att ni har kollat.